Kvällens sista race, Birger Bengtssons pokal, vinner Frans G. Lars Nilsson plockar sin andra tränarseger för kvällen. Håkan B. Johansson heter segerkusken. Du tar blommor och priser också där, Håkan. Det är mer grejer. Ja, ja. Den där får du, det är ju vandringspriset där. Grattis! Tack så mycket. Så du har letat dig till våra vinnarcirkel? Ja, det är, jag trivs på här, så det är skönt. Ja, du, Frans G, ja, det, läget var inte så kul från början, men du hittade andra ytter direkt. Ja, jag fick ett bra löp och ja, det löste sig bra. Och... gjorde det det verkligen? Det såg inte ut som det är 800 kvar där. Ja, jag har ju så bra häst så jag kunde runda och komma ner lämpligt igen, så att det var väl inga större problem och han gjorde vad han skulle. Det var en bit fram också där, 300-400 meter kvar. Det var det, men det kändes han var stark och ja, jag var inte jätteorolig, det var inte. Du låter helt confident. Ja. Grattis. Tack så mycket. Håkan B. Johansson vinner återigen här på Jägersro. Och nu gör han det med Frans G, tränare utav Lars I. Nilsson.